Kan du inte berätta lite om vem Armen Suljev är? Ja, det är väl en 17-årig kille som bor i Skövde med sina föräldrar, går i skolan och spelar fotboll. Vad läser du för linje på gymnasiet? Naturprogrammet. När och var började du spela fotboll? Jag började spela i klubben IFK Skövde när jag var 5-6 år. Och så bytte jag från IFK till Skövde AIK vid 12-13 års ålder. Och spelar tills nu. Du är mittfältare? Ja. Var på mittfältet håller du till? På kanterna rätt så mycket. Lite in i mitt, men inte så mycket. Båda kanterna? Ja. Vad skulle du säga var dina främsta styrkor som fotbollsspelare? Det är väl att utmana emot en. Kanske, ja. Det är väl det. Vad behöver du bli bättre på? Jobba som en lagspelare gör. Både upp och tillbaka. Är det här din första säsong med A-laget? Nej, andra faktiskt. Hur känns det som ungdom att göra sin andra? Man brukar säga att det är den viktigaste säsongen kanske i utvecklingen. Ja, det känns väl bra, men satsar ju alltid på att få en startplats. Hur mycket tycker du att du har utvecklats sen du gick upp till A-laget? Ja, riktigt mycket faktiskt. Mycket. Man måste tänka snabbare och ja, det är rätt mycket alltså. Om du möter jämnåriga idag, ja, syns det att du har rutin från att spela och träna med äldre spelare? Ja, jag hoppas i alla fall. Det tror jag. Skälet att vi är här idag är ju med anledning av den årliga talangmatchen i november. Vad vet du om morgondagens stjärnor i dagsläget? Ja, det är väl att det kommer spelare från division 1. Det är väl det jag vet. Inget mer faktiskt. Och att en del lagkamrater har deltagit? Ja. Det är väl, de har sagt att det var roligt och bra. Har du valt att sätta upp några individuella mål för den här säsongen? Det är väl mest startplats tror jag. Morgondagens stjärnor, är det någonting att ha med i kanten? Ja, självklart alltså. Det blir kul om man får vara med. Avslutningsvis, var placerar du dig själv om 5 års tid? Alltså, jag hoppas ju på att spela i Spanien, men det får vi träna.